Var med på årets fetaste premiär. Redan den 7 juli slås dörrarna upp till Båstads nya nattklubb AVALON Nightclub, där festen aldrig slut. Okay, here we have the open space area. Over here, there's the lounge. Can you hear? And down there we have the entrance to the nightclub. Fredag, premiären, right? Lille bro is back. Back where you started, Janne. Det är en klasande klubb i Malmö. Yes, yes. It was extremely fashionable. But it was a little slight problem. Gud vad plufsig det var blivit. Vad ska vi prata om? Det var en olyckshändelse. Men vi fixar det nu, eller hur killar? Med betalningen. Jag tänkte ta det ikväll, men det är ju synd att förstöra partiet. Det är inte klok! Janne, för fan kom du! Du kan ju inte säga att du ska göra någonting, och så gör du inte det i helhjärtat. Tänk på gästerna! Du har gått alldeles, alldeles för långt. Hur gamla är ni egentligen, hörru? Din livsstil. Rock and roll, eller vad kallar du det? Ses på fredag? You bet. Ja. Tjena, du. Ska du med? Får bjuda på en drink? Sweetie, we love you! Med din kreativitet skulle du kunna hitta på vad fan som helst. Go for it. Så, då säger vi så här, välkomna till AVALON. Hedersgästerna.